Jag frågar aldrig om lov. Gör det mig till en dålig människa? Om jag frågar försvinner ju ögonblicket och kommer aldrig tillbaka. För tänk om vi inte kunde titta på bilder från förr. Det är min passion. Men också min skyldighet. Att fånga vår samtid. Så som den verkligen ser ut.